i form av huvuddomare Marcus Winnerborg. Välkommen till Globen, Marcus. Han dömer tillsammans med schweizkanadensaren Brent Ryber. Så Sverige domar konstellationen. Linjemännen är en schweizare ytterligare och en tysk. Och som alltid i bronsmatcher, Leif, så har vi någon form av vakande öga, om jag ska säga så, på inställning och engagemang i lagen. Därför att det är tufft att förlora en semifinal. Det är det, men jag tror att vi måste också riva de där myterna när USA kommer fram här. Vi måste riva ner de här myterna av att det betyder inte så mycket och de bryr sig inte om. Alltså i dagens affärsinriktade ishockey är medaljer och så vidare ganska viktigt. Jag är helt övertygad om att båda lagen inte är nöjda med sin insats igår. Och jag tror dessutom att de gärna vill vinna den här bronsmedaljen. Första formationerna på respektive sida, två av turneringens bättre sammantaget sätt, får inleda matchen. Båda var ju en besvikelse igår då såklart, eftersom de inte var involverade i någonting framåt överhuvudtaget. Moss försöker och det är Stastny och Smith som ligger på för USAs 1-0. Och det är ju en mardrömsöppning för Finland, medan amerikanernas första lina signalerar att det är bättre vad ni såg mot Schweiz igår. 1-0 i USA från Craig Smith. Ja, all heder till USA som började pickt och satte press direkt. Men vad sysslar finländarna med? Ja, det var ju totalt virrigt tre man på puckföraren och en på rygg på han som spelar fram målgöraren där till ett ganska fritt läge. Titta här, tre stycken finländare på samma spelare. Och så går ryggen på Stastny med en spelare. Och så blir den här målgöraren fri där. Det är ju... Det var ingen bra inledning för finländarna. Och det här målet kommer från Craig Smith. Och då är det nog övriga i kedjan som får varsin passningspoäng också. Nämligen David Moss och Paul Stastny. Och då får de ju tre poäng på ett bräde, den där första kedjan. Vilket innebär att de är lika med Kontiolas i Finland. Ja. 34 poäng har första formationen gjort. Men nu har Finland det rejält jobbigt. Här kommer nästa USA-försök. Ja, den kedjan som vi såg nu gjorde målet för USA. Det var ju den klart bästa kedjan igår. Det var ju de som hade något spel att tala om. Ja, den enda som kom in någonting på schweizarna som inte släppte till nästan en målchans. De hade ett ripskott i USA. Men släppte nästan inte till en målchans över 60 minuters semifinal i hockey. Imponerande från Schweiz igår. Matchstart i finalen är 20:30. Vår sändning börjar 19:30. Ossi Venninen och Jallasvara får syssla med defensivarbete. Craig Butler. Och då är Ranta väl med. Samma målvakt i båda lagen som igår för resten. Och där är Craig Smith, målskytten för USA med Nashville i normalfallet. Där han gjorde... Titta på den här, han tar emot den med skridskon Smith. Där, och direkt kopplat till klubban gjort. Och sen en backhand. Ja, det är bra teknik. Tung säsong. Minus 11 var han i Nashville, om nu det är av intresse. 0,3 poäng i snitt per match. En målskytt här, och det är det viktigaste. Fjärde målet i turneringen för Craig Smith. Koskiranta, Savinainen, det var den kedjan tillsammans med Salminen som skulle stoppa svenska formationen med Sedinarna igår. Det var ju tänkt så från finsk håll. Thompson tillsammans med Jonta som Niklas Wikegård plussade för i studion före matchen. Han var involverad i en sekvens som också Niklas visade igår med huvudtackling på Julian Walker som senare kom att avgöra matchen med sitt 2-0. Men vi har inte hört någonting från någon disciplinen där. Nej, där var det inte någonting från någon. Det var bara huvudet. Ja, så var det faktiskt. Hyttonen för Finland. Det kan bli en spelvändning på det här och då kan det gå riktigt raskt dessutom. Christo. Men där är på väg att studsa rätt för USA. Det är Christo som ligger på igen. Det är Bjugstad. Nick Bjugstad. Det är väl den rätta amerikanska uttalet av namnet. Bobby Butler ligger på. Han var inte med igår men är med idag. Med andra ord. Christo. Bra initiativ. Ja.
första. Jag tror det här kan bli en ganska öppen match faktiskt, för det är två lika spelstilar. De finländarna har ju mycket transatlantisk spelstil också, så att det kan bli en öppen match och lite sån här vindrutetorka match. Det går alltså fram och tillbaks lite grann. Det kan bli underhållande på det sättet. Sånt som är kul att titta på. Här kommer finska första kedjan Pesonen, men då är det mycket riktigt offside. Det var för hög fart på Petri Kontiola centralt. Och då när Pesonen tog in pucken i offensiv zon så är det offside. Jukka Jalonen, finske guldcoachen från 2011. Hade inga motmedel igår till Tre Kronors Victoria. Joe Sacco lämnade ju Colorado Avalanche efter 4 säsonger efter säsongens slut. Jukka Jalonen har ju försökt att, vad ska vi säga, införa någon form av finländsk spelstil, alltså som fjärmar sig en aning från den här extremt transatlantiska som har rått tidigare och har lyckats till stor del också. Han har ju till exempel inte tagit hit med en 2 NHL-spelare trots att det finns väldigt många att välja på. Jag tror att vissa spelare kanske till och med tackar nej för att de vet att Jalonen har en viss inställning. Och jag hedrar hans mod att göra det, och han har ett lag här som kan bättre än vad de visade igår. Matchförloppet igår med svenskt tidigt mål och med Sedinarna som de blev allt för passiva inför. Det bestämde matchbilden till hög grad. Jag tror att finländarna kan mycket bättre än vad de visade igår. Men än har de inte visat idag. Nej, och den här matchbilden är ju på det sättet oroväckande lik den igår. För de släpper ju in ett mål tidigt, även om det gick väldigt snabbt idag. Här kommer Granlund för att rätta till det. Och så är det Lauri Korpikoski som är en av två. Det var de två NHL-spelarna det finska laget. Du var inne på att han inte tog hit så många nämligen. Och de har blygsamma roller i sina respektive NHL-lag. Granlund där i Minnesota, han går ju mest i AHL egentligen. Den gångna säsongen. Gjorde 22 matcher bara med Minnesota. I Phoenix var Korpikoski i alla fall med i 36. Och det är nästan hela ligaspelet. Han lirar en väldigt kort säsong med anledning av lockouten. Här är Granlund. Synnerligen firad i den finska ligan. Junior-VM. Stora VM. Utropstecken. Där är han igen. Inte dumt alls. Laxo fick iväg ganska bra skott. Ett direkt skott. Svårt läge. Ja, och matchkaraktärerna blir lite olika beroende på vilka de möter. Alltså Sverige har så bra puckkontroll och är så passningsskickliga, så därför får inte motståndaren möjlighet att spela samma hockey som de kanske får mot en annan motståndare. Och därför ska man akta sig för att bedöma kvaliteten på laget från en motståndare till en annan. Därför att matchbilden kan se så olika ut. Misslyckad spelvändning. Gibson har berett på en styrning, tror jag, Savinainen fanns framför kassen nämligen. Och den pucken höll på att studsa från McBain och ställa till det. Amerikansk snabb kontring och spelvändning. Här var det Carter och så är det dessutom Jonta. Tredje länken i kedjan är Thompson. Snodde mål mot Ryssland i kvarten. Jonta gör det där bra. Kommer rakt in på första stolpen. Ingen finsk bevakning där. Jallasvara försöker trycka undan. Jonta är pigg. Kommer han loss där? Finns kontring kanske. Han var inne länge nu. Koskiranta och Savinainen. Snygg brytning. Jeff Petry för McBain. Det är den snyggaste bredsida. I alla fall för Lasse Kokkonen. Besviken finsk lagkapten från igår. Bjugstad med en ganska invecklad manöver som gjorde att USA får börja om. Christo. Samlat finns försvar den här gången. Bjugstad. Nu vinner Christo loss pucken. Första skottet räddas. Bra spelat igen för Bjugstad. Och Christo är där framme. Matt Carl med den backhandvändningen. Det är Matt Carl och Justin Falk som backar som bidrar till att det blir lite jobbigt för finländarna. Mm. De vinner alla man mot man dueller tycker jag i anfallszonen, amerikanerna, som är amerikanernas anfallszon. Det tyder på att de är rätt så heta. Ja. I alla fall hetare än sitt motstånd. Ja.
Inställningen är bra. Kedjan som gjorde målet inne. Där är målskytten dessutom. I form av Smith. Ganska vänskap i ishockey så här långt. USA leder med 1-0. Craig Smith har gjort matchens enda mål så här långt i bronsmatchen i detta 77:e världsmästerskap i ishockey. USA leder över Finland med 1-0. Dessutom har de skottet med 5-1 och det ger en indikation på det du pratar om, Leif. De är mycket hetare i offensiv zon i USA. Ja, de började klart bäst första 4-5 byterna här och även kanske något byte efter det. Men nu är det Finland finska har stuckit upp. Ja, det är första formationen för Finland. Det brukar innebära lite press. Johan Matti Altonen, Petri Kontiola. Altonen är bra, de spelar där. Och Gibson är säker i målet, kommer ut och täcker och håller upp över kroppen. Och Altonens avslut fastnade. Arshi. Han var individuellt en av de piggare för USA igår mot Schweiz. Ja, det här var en kvalificerad räddning med klubbhandsken. Ganska högt upp mot krysset kanske. Johan Matti Altonen inte fick upp den riktigt så högt som han hade önskat. Bra förarbete av Kontiola. Erik Johnson. OS silvermedaljör från 2010 när USA förlorade förlängningsspelet i finalen mot Kanada. Sidney Crosby avgjorde. Back avlastade. Klassiskt amerikanskt och transatlantiskt spel. Forechecking som är Carter får chansen, men det var nog mycket nära den där. Och Carter är med den här gången också. Truba var det. Som är på pucken, den där var på väg att lobba så blir farlig med anledning av det. Och då blåser man för hög klubba. Winneborg. NHL-meriterade Marcus Winneborg i två säsonger. Första svensk någonsin att döma löpande i National Hockey League. Fint anfall. Backer två mot en situation mot en amerikan här. Sen får han inte upp den riktigt, men... Det Gibson gör bra, han håller upp överkroppen, han flaxar inte för mycket armarna utan höjer liksom bara axeln och klubbhandsken och på det viset är han ganska tät i paraden. Gör ett lugnt och samlat intryck också. Bjugstad är mycket speltid på fjärdekedjan i USA i inledningen. Butler. Forwards Butler. För Christo. Butler kom upp också. Craig Butler. Med nummer 34. Ranta väljer att göra på det där viset och då kan Finland hålla igång spelet. Även om Lasse Kokkonen väljer Mats Valtin-position, den gamle storbacken i svensk ishockey. Med över 200 matcher. Han tog alltid burskydd nämligen. Det gör man ju nu också. Det är många som pratar om att man inte ska göra det. Skellefteå gör inte det ofta till exempel. Men ibland kan det vara bra att det ska vara startsignalen för resten av spelarna att inta sina positioner. Taktiskt upplägg helt enkelt. Ja. Och som vanligt så hävdar jag att det inte är antingen eller utan det är både och. Ibland är det bra, ibland är det inte bra. Det gäller att välja rätt. Det är en fråga om timing och spela hockey. När vi pratar om det så var det en hyllning till Mats Valtin. Som jag också var involverad i Citroner för 10 år sedan ungefär. Här kommer Oshie med den dragningen. Och USA fortsätter med en öppen ishockey, få avlåsningar, nästan inga närkamper. Pesonen. Ett lustigt sätt att avsluta på. Han har ingen val för han har ingen balans. Här kommer Altonen. Och den returen från Gibson var kanske lite väl tydlig, men USA... Och jaga i alla fall. Arshi gillar ju det, så det är läppigt att stå emot honom. I hetanen. Och så är de på väg att byta in andra formationen. Och det är inte så dumt när Mikael Granlund kommer. Det kan betyda bra fart. Titta där. Fortsätter då. Genom Korpikoski också behåller initiativet. Nu är Granlund som forecheckar tillsammans med Korpikoski. Och Finland blir lite mer ivriga i den offensiva zonen. Och framförallt. Har de gått på avslut under senare tid? 5-0 skottstatistik senaste 4 minuterna av matchen. Korpikoski, den lästes ju. Men det var en tillräckligt bra
Individuell prestation av Timo Laxo, backen som gjorde att han fick klar på pucken. Fysiskt spel gillar publiken. Justin Falk gillar att ha pucken. Uppenbarligen kan han få den igen. Mats Karl och Falk. Kan man inte göra på annat sätt än sådär? När man är pressad, då blir det att lobba iväg pucken. I alla svara för Salminen. Ossi Värnenen, veteranbacken. Är vi rätt att kalla honom för det, även om han var 32 år gammal, men han har varit med länge. Var med och vann VM-guld 2011 till exempel. Savinainen med brytningen. Bra fart i finska anfallet. Salminen med skottet och returen är för... Lite för svår när den kom wobblande i luften för Koskiranta. Men Finland ligger på nu, mycket bättre Finland. I den senare delen av matchen. Ilari Melar serverar Kokkonen. Det var Granlund som satte fart på grejerna här på några byten sen. Tänk vad lite det behövs. Ja, det blir en signal till övriga på något vis. Det, kroppsspråket betyder mycket även i socker. Ta Sverige exempel Dick Axelsson som kom in i gårdagens match när det stod 1-0. Och gjorde skillnad i ett enda byte. Ja. Fick med sig en utvisning Sverige 2-0. Vad är det som pågår? Det är bronsmatch i hockey. Mellan USA och Finland. Amerikansk ledning mycket tidigt målar i första spelminuten från Craig Smith. Amerikansk spelare i första formationen som är på isen nu också. Men Finland har kommit tillbaka under de senaste minuterna och tagit ett starkare initiativ i matchen. Det finns första Kirapesa men är undantacklad på det viset. Och här kommer målskytten Craig Smith mot Sam Lepistö. Bra skridskåkning av Lepistö. Men det är tre amerikanska spelare mot två finska i den här närkampen. Och då är det David Moss som har pucken. Försöker sig på det svåraste tänkbara att bryta in i finska försvaret. Kontjola. Poängligen ledaren. Mot Juha Matti Aaltonen och Pesonen. Det där var ingen vidare. Stastny kan vända så här. För David Moss som har med sig Oshi. Och han fick liksom sikta in sig på något sätt och trippa fram där för att skjuta. Och igen, Leif, det är en mycket vänskaplig karaktär över matchen. Ja, det är inte så mycket närkamper, det är det inte. Inga men det kan hända att de är... Trötta? Nej, men väldigt medvetna om att utvisningar är, vill man inte dra på sig för att bestämma matchen. Men okej, det är väldigt få närkamper det ändå, så att säga, oavsett vad de tänker. Det är ju faktiskt tillåtet att tacklas i hockey nämligen. Jo, men ibland så är det så att man vill inte tackla därför att man vill behålla farten i spelet. Och ett lag som Linköping till exempel och i viss mån även Luleå tacklar ju väldigt lite just därför att man vill ha fart tillbaks till backcheckingen och inte stanna upp i en närkamp. Här är det fart i finska spelet. Det är tokament i det nämligen. Och det inspelet är för Korpikoski. Och då är Mikael Granlund Korpikoski på isen tillsammans med Pilström. Och den kedjan har nog varit Finlands vaknaste idag. Korpikoski där. Granlund jobbar vidare och det är till viss del lite pressat amerikanskt försvar, men det var en kort stund. Och då kommer smällen ut vid planket och det kommer att bli en utvisning. Ja, den kom lite sent den där och han ramlar in mot sargen. Och det blir en roughing. Mm. Och Lauri Korpikoski får sitta 2 minuter. Efter 15 minuter och 16 sekunder spelar i den första perioden. Alltså handskar upp mot ansiktet och han faller. Hur var det med den där? Jo, men handskarna är upp i ansiktet. Det är därför han får rappen. Han kunde ha fått hög klubba. Eller... Ja. Och Ryber har ju varit väldigt petig kan man säga. Det har de varit generellt sett i den här VM-turneringen. Men Ryber tycker jag har varit det vi flera har varit med några år och gjort bra ifrån sig. Absolut, han har högt anseende. Brent Ryber som dömer en vinnerboy idag alltså. Numerärt läge, överläge USA. Och då ska ni veta att de är näst bäst i den här turneringen i den spelformen med över 30% i utdelning. Det är vast. Mm. I snitt behöver de spela 4 minuter och 57 sekunder för att göra mål i powerplay. Finland är så där i numerära underlägen. Ja, de är godkända 83,87% tycker jag ändå. Titta där. Ja, mål.
Just det. Peter Stastny står mitt i skottsektorn och han är omarkerad. Och det finska försvaret hade ju problem i den delen av banan i numerärt underläge även igår. Minns Henrik Sedins fina förarbete på Louis Eriksson. Och nu är det 2-0 USA efter knappt 16 minuters spel. Och han är 1+1 den här kvällen, Paul Stastny. Men han är mer än det i helheten. Det var sjunde målet för den 14:e poängen. Det är ett dåligt timing där i den finländska boxen. Det är väldigt bra gjort, men det är en finländare som lämnar för tidigt innan nästa finländare har kommit ner. Och en bra passning precis på bladet, jättebra skott. Det här är ju deras i särklass bästa kedja också. Så att anfallsmässigt har USA varit betydligt vassare än Finland. Och Leif, det var 0-3 för Finland mot Sverige igår och det är 0-2 nu efter inte ens första perioden i den bronsmatchen. Ja, de har varit bleka i egen zon tycker jag. De har ju spottat upp sig lite i anfallszon, men i egen zon har de spelat väldigt virrigt. Och det är möjligt att de kan ha för mycket offensiva tankar i huvudet. De vill liksom gå till attack lite för tidigt och spelar man inte klart de defensiva situationerna. Och det utnyttjar ju nordamerikanerna som är väldigt bra i avslutningsfasen. Just det, han är 7+8, ja, till och med för 15 poäng. Stastny, eftersom han har en målgivande passning med sig också idag. Amerikanerna såg ju oförskämt kantiga ut igår. De var riktigt dåliga. Jag hade lite funderingar på den där restan som både Finland och USA hade från Helsingfors, som den kan ha spelat in på något sätt. Finländarna fick inte sin utrustning i tid. Det var lite struligt kanske för dem. De kommer till en ny miljö och ska liksom insupa nya intryck. Kommer Johan Matti Aaltonen för Pessonen i den finska första formationen. Stastny uppe på 15 poäng nu och jagar den totala poängliga ledningen. Den har Kontula just nu också på 15 poäng, men han har gjort fler mål. Men som den här första perioden sett ut så skulle nog Kontula börja fundera över om han inte snart är förbi gången. Jag tycker alltså faktiskt att finländarna väljer lite felaktig taktik. Alltså, de spelar väldigt defensivt när de amerikanska backarna har pucken. Och vi såg igår hur saktfärdiga backarna var, hur snabbt eller hur långsamt uppspelen gick. De spelar med väldigt liten aggressivitet här. Jag skulle nog gå fram med två man faktiskt och jaga puckföraren lite hårdare i forecheckning. Ja, någonting måste de ju göra i alla fall. Eftersom 0-2 är ett besvärande underläge. Vi har hyfsat långa sammanhållna spelsekvenser och en ganska snabb första period. När man spelar så här som finländarna gör, då räknar man alltså med att man ska klara av försvarsspelet och så få kontra, därför att motståndarna har lite långsamma backar. Men nu vinner man pucken, spelar så virrigt i egen zon. Och Sivänenen. Savinainen. Craig Butler var starkare i närkampen och Stapleton vänder. Ferrosi och Jalla svarar först och hämtar. Koskiranta kommer ganska långt och den där passningen var det väl tänkt, va? I Savinainen. Det kan bli kontring. Oshi är lite väl vågad i den situationen, men han fortsätter vara ivrig mot Salminen och då hamnar pucken här. Byten i båda lagen. 2-0 Stastny från Truba och Smith på 15:58 i numerärt överläge powerplay. Slutminuten av den första perioden och den där passningen tackar Finland för. Hyttinen. Lite seg i avslutningsögonblicket. Det där, icing blir det där. Den där resonemangen med restad är spännande, Leif. Därför att om vi jämför med förra året så hände precis samma sak. Det vill säga de lagen som kom från Stockholm till Helsingfors för de avslutande matcherna åkte ut. Och det har samma situation i år. Att det är möjligt att det har någon förklaring i sig. Samtidigt som vi hörde Kai Kona säga att det spelade ingen roll egentligen, för att den här gruppen i Stockholm har varit bättre än den i Finland. Det var hans intryck. Johnson skjuter. Nate Thompson håller kvar. Kommer få jobba med den där pucken där ute.
Viktigt för Finland nu, självklart, att inte 0-3 kommer innan den här första perioden är över. USA, Carter. Det var aktivt i det finska försvaret. Thompson med den där passningen. Henrik med avslutet. Den tar olyckligt på Jonta, den där, verkar det som. Men Finland spelar vidare. Och Jonta tar sig för, inte så kraftfullt, men ändå tar han sig ut mot avbytarbåset. Enstaka sekunder kvar av första perioden. USA leder matchen med 2-0. Det är 8-8 i skott när det är 2,2 sekunder kvar. Hur är första perioden? Ja, amerikanerna har ju varit klart bättre, framförallt i anfallszon tycker jag. Virrigt finländskt försvar. Och jag ifrågasätter lite grann taktiken, som sagt. Jag skulle nog släppa loss finländarna lite mer, framförallt i forechecking. På det viset skulle de få lite bättre fart i spelet generellt sett och också lite bättre positiva tankar i huvudet. Ja, det var den sista minuten av den första perioden avklarad och målen började komma redan i den första minuten. Strax Wikegård, först Smith. Vad har de gjort på Davorken? Vad har ni fått för något idag? Har ni fått en citronkaka eller en laxmacka eller vad är det för? Vanillbullar. Vanillbullar, ja. Lite degiga sådär, jättegott. Vad säger ni då? Vad säger vad ni i Finland? Det får inte vara degigt där nere, inte, för det var lite så i den första. Nej, Finlands försvarsspel måste bli mycket bättre. De ligger alldeles för långt ifrån och är för passiva, och jag tycker som sagt att de har valt lite fel taktik när de bara får checka med en spelare också. Det släpper upp de här lite långsamma amerikanska backarna alldeles för högt upp i banan. De kan etablera spel i anfallszon. Spana efter det, Leif, hur taktiken, om den ändras i det finska laget. Och vi vill ju se lite bättre fart hos de finska lejonen, som de ju kallas. Framförallt det, även om USA ska göra vad de kan för att hålla borta finländarna såklart. Bronsmedaljen i världsmästerskapet står på spel i Globen den här eftermiddagen. Vi har matchstart i VM-finalen 20.30 och sändningsstart här på TV4 19.30. Peter Stastny, ett lurigt skott. Här har ju nu första formationen i USA med kaptenen Peter Stastny. Kör Peter igen, va? Han heter Paul. Jag säger pappas namn hela tiden. Jag ber om ursäkt. Med 26 Paul Stastny, med David Moss 18, Craig Smith 15. De har, vi såg de två målen där, visat att de är en första formation. Och levererat nu 36 poäng i turneringen. Nej, men de var ju också piggast igår, som vi sa, så att det är ju en leading line, en ledande kedjan i det amerikanska laget. Ingen tvekan om det. Och han är ju lagkapten också, Stastny. Jonta har sällskap att toka med till ända dit bort. Så pass mycket så Winneborg fick steppa lite grann åt sidan. Hanwick med ett ganska bra skott. 22 back i USA, Hanwick. Bäst i laget i plus minus i turneringen. Plus 8. Sånt är alltid värt respekt av det skälet att spelare som sällan släpper in mål men är med på att producera mycket framåt. Här är Erik Johnson plus 5 till exempel, ett annat exempel. De är värda mycket. Det är klart att det finska försvarsspelet är en nyckel för att hålla laget kvar i matchen. Därför att det handlar också om att inte USA ska göra ytterligare mål. Har han gjort om i laget här? 40 Koskiranta spelar med 50 Altonen, och då studsar man ju två decimeter. Därför att Altonen har ju gått med Kontiola och Pesonen tidigare i VMs kanske mest fruktade enhet. Där är Johan Matti Altonen i alla fall. Och mycket riktigt, han spelar med Salminen och Koskiranta i det bytet i alla fall. Här kommer Granlund, Korpi, Koski och Pilström. Då är det oförändrat där. Vad händer i den där närkampen i mitten när Oshi faller mot Mikael Granlund? Så blir definitivt inte en fysisk spelare. Har han pucken? Granlund tittade efter honom. Det verkade mer vara en kollision. Där är Oshi dessutom klar till spel. Craig Butler. Här ser du att finländarna backar väldigt mycket. Ja, de står nästan still, va? Amerikanerna får åka upp. De här amerikanska backarna som var chanslösa med sina uppspel i fjol. Eller igår mot Schweiz. Schweiz spelar ju väldigt aggressivt och påcheckade väldigt hår. Aggressivt. Räddningen från Gibson, han stött upp den väldigt, alltså rejält högt i glaset. Den studsar farligt. Och närkant så är det smällde i planket och publiken noterade det. Det har inte varit så många av den var i den här matchen. Mika Granlund tar över. Kommer inte in på första, kommer han in på andra. Valde en för svår lösning.
Och Christo får med sig pucken till slut. Han var inne länge nu så han är rätt trött. Kanske märks i den manövern också. Och Pilström har brutit. Jätteläge på offensiv blå för Niklas Hagman. Spännande att se hur det ser ut när Kontula kommer in på isen. Vad han har för lagkamrater med sig. Mm. Med tanke på att Jalonen verkar ha om i laget. Patrick. Kom Finland upp med två spelare. Ja, och då blev det ett felpass direkt. Direkt blev det faktiskt. Tydligt, Leif. Ja. Ja, jag tycker att de har valt fel taktik. Och de här Granlund och kompani som var inne förut, de verkar strunta lite grann i det. De spelar aggressivare nu. Här kommer fart i kontringen för Craig Smith. Han har med sig David Moss på bortre. Där borta, ja. Och då får målvakten ranta egen spelare rakt över sig. Men han klarade sig från den. Han har hämtat sig nu. Carl med den där lyftningen. Och då är ranta med. Men han hittar ju inte pucken. Och vad snabb han är, Craig Smith. Han går runt. Han tänkte och såg att ranta var lite i position. Och då är det bra tryck i benen när han trycker sig fram på bortre stolpen. Men då är ranta med. Ja. Ja, de är ju duktiga och letar rätt på pucken i de här, på de här små ytorna. Det är en bra passning på bortre stolpen. En spelare som går där, det är hela Vikegård. Raka ja, besked. Inga Sedin-avslut direkt. Nej, det var rakt på mål. Man kan ju ha roligare dagar som finns målvakten och få Juha-Pekka Hataja från Kärpet över sig i den där situationen. I och för sig bara 84 kilo, men ändå. Nej, jag tycker att finländarna låter amerikanerna spela lite på sina villkor. Alltså, det blir mycket spel och försvar, med mycket sargspel, det blir mycket tätt spel runt finländarnas kassor. Där är ju amerikanerna jätteduktiga. Niklas Hagman, inspirationskraft för finländarna igår. Dessförinnan var det Mikael Granlund, en bild han är fin. Mm. Han signalerar ju åtminstone att han vill köra. Ja. Med kroppsspråk, med fart och visa lite intensitet. Ja, visst. Och de har ju bra skridskåp med de där grabbarna. Se upp för Finland, för här är det Paul Stastny på väg fram. Och jag säger se upp därför att i första formationen VMs bästa kedja när det gäller att producera poäng. Hur ser det ut där då? Kontiola. Och det är Kontiola, Pesonen och Savinainen. Savinainen är så det är helt enkelt Savinainen och Altonen som har bytt plats. Mm. Veli Matti Savinainen från finska mästarklubben Esset. Där han gjorde 36 poäng på 46 matcher. Han var i Esset hela sin karriär på elitnivå och blev finsk mästare alltså. Det var den här killens förtjänst, målvakten Ranta. Ja. Vi pratade om det igår i Sverige-matchen där. Björneborg. Esset, ja, från Björneborg som låg långt tillbaka i ligaspelet i januari månad så sent. Men målvaktsspelet från Ranta anses ju nästan vara unikt i finsk slutspelshistoria. Han blev mest värdefull spelare i hela ligaspelet och fick den här Jari Kurri-utmärkelsen som den bästa spelaren i finska slutspelet. Och det är bland det finaste man kan få i Finland, tänker jag. Målvakten Ranta. Erik Johnson löser den där situationen bra för Nat Thompson. Och från Christosen kommer den där pucken. Carter fyller på, men det är tre vitklädda däremellan. Bra spelat för Kontiola. Passningen från Pesonen. Och Kontiolas avslut var ganska skickligt. Och lite längre tyckte jag. Det verkar som han inte var, orkade åka riktigt där. Utan han sköt från väldigt långt håll och åkte och bytte sig. Från den topp. Koski Ranta jobbar efter på den där. Har fortfarande fart för att hänga på. Jogstad slarvar lite grann i defensiven. Bra arbetat ifrån finska spelare. Här är det Johan Matti Alton. Rögle-spelaren, ja. Som har fått lämna första kedjan. Luka Mentylä. Den sargstudsen gör att pucken är här. Var längs runde men inte in på mål. Finländarna har svårt att komma i den positionen. Nu är det dock läget bra. Och då är Gibson tät. Med i sidledsförflyttningen den amerikanska junior-VM-målvakten. Från JVM-guldet. Där är Zachary Salminen. Ja, snabbt in här och det, ni ser han täcker stolpen snabbt. Hög överkropp. Han är inte så stor men han håller ändå upp överkroppen och täcker mot stolpen. Bra gjort. Och tredje skottet från Finland på mål i den här andra perioden. Ja. Ja, den där killen är bra, Gibson.
fart på Finland. Tre spelare i linje med Norsi bryter och då kommer USA med ett exempel för det de gjorde så bra mot Ryssland. Mycket snabba omställningar. Backen Craig Butler för avslutet. Stapleton dålig vinkel. Ranta med räddningen. Det är fortfarande USA som leder. Globen igen, fortfarande 2-0 i USA. Hur går det för Finland, Jandra? Det går lite bättre tycker jag. Framförallt i anfallszon har de varit lite vassare den första perioden. Craig Smith för namnen Butler. Utan klubbar är det svårt att lira hockey. Det är åtminstone blir passningsspelet lidande i den där situationen. Finland vinner tillbaka. Hytten, dålig vinkel. Hagman in och så kommer väl läge för distansskott. Här blir passningen för Kokkonen istället. Och då är returen mot öppen kasse. Men då är inte Hytten tillräckligt aggressiv när pucken studsar ut framför honom. Det gick ju väldigt fort där också. Savinainen. Niklas Hagman. Och där inne är det en pucken mot Savinainen då. Mästaren från Esse. Ilari Melarp med avslutet från håll. Juuso Hietanen för att hålla kvar. Nu ska vi se. Då är det, ja, det är det enda bytet. Savinainen går med Kontiola och Pesona. Första formationen, första kedjan i Finland är alltså spräckt. Noll mål igår och noll mål i inledningen på den här matchen. Kan man förklara. Ordning i passningsspelet. Pucken leder nästan ett eget liv ett tag, kändes det som. Jonta. Och Carter. Fortfarande de två mot Thompson går den där pucken. Se där, finländarna ligger för långt ifrån. Nu kommer finländarna fram. Ja. Där är bättre. Där är bättre. Man måste ligga nära i andra läget. Där bör det vara en hakning tycker jag på amerikanen. Det blev det inte. Nej. McBain. Koncentrerat läge. Hög avlastning, chip ner i anfallszon. Nästan fria amerikaner igår. Klassiskt spel. Och vägvinnande. Finländarna är alldeles bra vaktan tycker jag. Ligger väldigt långt ifrån. Se där, de hinner liksom spela det här spelet som de inte hade en chans att spela igår. Mot Schweiz. Jelchenyuk var det som skickade ner pucken i hörnet. Ganska anonym igår, 32an i USA, Alex Galchenyuk från Montreal Canadiens. Här är bra chans uppe för Ranta och ta tag i den utan bekymmer på avslutet från Stapleton. Och det är Galchenyuk inblandad i lite knuffande i närheten av Ranta. Titta där ja, 3,5 timme kvar till VM-finalen mellan Schweiz och Sverige. Ingen världsnation har vunnit. Världsmästerskapet i ishockey på 27 år. Senast var i Moskva 1986 när dåvarande Sovjetunionen vann. Förresten genom att slå Sverige med 3-2 i avslutningen. Mm. Ja, det finns något jävelskap med att spela hemma. Man har mer press på sig, större förväntningar. Det är lite lätt att det låser sig i det totala avgörandet. Schweiz har aldrig blivit världsmästare i ishockey. 8 nationer har vunnit i historien. Schweiz är inte en av dem. Granlund ligger bakom det där och så kommer kontringen. Men det är en 1-mot-2 situation så det är inte så enkelt. Men Butler försöker lite väl. Ja. Och fram man ska tulla när han slutar åka. Det var kanske så där. Christo. Titta vad de backar finländarna. Ja, det gör de hela tiden. Det är sant. Det blir nästan lite ögonfallande. Ja, det är deras taktik. De har valt att spela defensivt och på kontringar, men det är ju helt fel mot amerikanerna tycker jag. Jag sa att det var 8 länder som vunnit i historien. Noterade du det? Ja, jag noterade det. Du kan snabbt det. Räkna upp de 7, men då är jag lite nyfiken på vilken den 8:e är. Och det kan man fundera på. England kanske det kan vara. Är det ditt slutgiltiga svar? Vad vinner jag då? Är det 50 000? Ja, en vaniljbulle. En vaniljbulle, ja men då är jag säker på att det är England. Jag vill ha den andra halvan nämligen. Ja, du har alldeles rätt. I Garmisch-Partenkirchen 1936 nämligen i OS så kom Kanada bara tvåa och Storbritannien då eftersom det var olympiska sammanhang. Men vi kan räkna det som England, jag godkänner det. Men det inte var mer en vaniljbulle så
var det lite snäll. Det var året efter Schweiz var tvåa för övrigt. Men nu faller vi in i historiken. Men det jag lite grann vill stryka under med det är att en schweizisk triumf i afton, vilket är fullt möjligt, skulle vara en sensation i den internationella hockeyhistorien. Ja, Frank Smith med avslutet. Definitivt. Och de här två nationerna hade ju gärna varit där istället naturligtvis. Men schweizarna har varit fantastiskt bra helt enkelt och spelat som ett lag. De har ju använt fyra hela femmer genomgående i alla nio matcherna. Ja. Fyra backpar. Och i generella termer så är det så att det internationella hockeyetablissemanget alltså med journalister och tv-kommentatorer generellt gärna ser att Schweiz vinner. Ja. Det är inget roligt att höra som svensk, men det är så. De tycker schweizarna har varit väldigt bra och de vill gärna bredda VM-familjen också. Vi svenskar bryr oss ju inte ett dugg om att bredda någon familj. Leppistö vill i alla fall reducera för Finland. Det är jättenära på den returen. Då kom Kontjola dit och här är det ännu mera, men Savinainen är inte riktigt med överens med pucken. Finland trycker till. Det var det närmsta Gibson har varit att få ge sig i den här matchen så här långt. Kommer lite finska rop på läktarplats. Det var trevligt att höra. Petri Kontjola hade chansen, nummer 27 Finland. Mm. Men Gibson var tät. Han jagar ju det finska VM-rekordet Kontjola. Behöver bara en enda poäng till så tar han det. Som den främste VM-poänggöraren i finsk ishockeyhistoria. Sakko Koivu har rekordet hittillsvarande från 99. Som var ett silverår för Finland. Men då VM-turneringen avgjordes på det sensationellt puckade sättet med två finaler. Och vann man den ena med 7-1 och förlorade den andra med 1-0, då blev det sadden i den andra matchen. Fullständigt galet. Craig Smith pressar vidare för USA. Det är nog en av banans främsta aktörer, 15 i USA, Craig Smith. Det är ett mål, men han ligger bakom mycket och det händer mycket runt honom. Pigga ben på honom. Och den här iven att ta en bronspeng som 12 stycken finska spelare har som VM-debutanter. Den är nog lika stark på den amerikanska sidan, det är känslan. Det är också lättare att spela i ledning naturligtvis. Då får man ju mer positiva tankar och vågar ta det här lilla skäret extra. Jag tycker ändå att det är märkligt att Finland spelar så passivt. Jag är besviken. De har kapacitet, det ser jag. Spela mycket bättre, mycket aggressivare och fightas mycket hårdare. Det slutar jag mål i den här turneringen. Korpi Koski, det var en dålig passning. Eller förlåt, Koski Ranta var det. Kommer Jallasvara med avslutet? Bra direktskott av Jallasvara och på mål får han pucken och håller Gibson. Också sin retur, eller släpper inte till någon retur. Han har en liten tendens, liten svaghet kanske, att släppa lite för många returer ibland, Gibson, kan jag tycka. Men det är nästan skönt att du hittar någon svaghet på en 19-årig målvakt. Ja. Han har ju rätt många år framför sig nu. Ja, verkligen. Direkt från oss i Vänernen, målskytt för Finland i kvarten mot Slovakien. Johan Matti Aaltonen bröt fram. Det var han som avgjorde den matchen. Det var senaste målet Finland har gjort i den här turneringen. För 0-3 mot Sverige igår är alltså 0-2 efter drygt halva matchen spelad mot USA. Bronspengen står på spel i hockey-VM 2013. Nat Thompson. 2-0 USA. Här inne i Globen så är det USA som leder med 2-0 i den andra perioden mot Finland som får det här läget. Det är Pilström som har serverat för Korpi Koski. Lauri Korpi Koski, storspelare i Finland nummer 28. Tillsammans med 64 Mikael Granlund och 41 Pilström. De tre kanske ändå det piggaste offensivt för Finland i den här andra perioden. Svårt för Finland att skapa de riktigt heta målchanserna. Och Gibson är ju säker. Där framme. Gibson är liggande en stund. När Korpi Koski ligger på. Men det är den här kedjan som skapar chanserna för Finland. Vad kommer ut av detta?
Melart för Lasse Kokkonen. Oj, vad han sköt högt över Melart. Och det var en hård pass till Kokkonen. Knä höjt på Granlund. Ah, Melart sköt 3 meter över och Kokkonen slog en slagskottspassning i knähöjd. Ibland stämmer det inte riktigt på back. Delen. John tar fram i exakt rätt ögonblick så Finland tvingas att tänka till igen. Pataja utan kontroll. Jonta. Craig Butler för en styrning möjligtvis. Jonta är där. Galchenyuk som puckvinnare. Han har haft det rejält tungt, Alex Galchenyuk, nummer 32 i USA. Mm. Junior världsmästare även han. Han släppte ur laget lite senare som Montreal åkte ur slutspelet. Sen så många matcher med sig. Janne Pesonen. Det där läget är kvar för Finland. Innan Oshie kommer och åker rakt in i högen av finska spelare. Men löser det där bra. Tufft uppvaktad var han. Innan Galchenyuk gör sig av med pucken. Nu har TJ Oshie igen då. Det är blåst, men det är det för offside. Oshie smäller på. Eller förlåt, blir tacklad av Lepistö. Där är Korpikoski. Spelar med Granlund. Det är bra. Trä in, spela på markerat spelare. Det ska man göra för att sätta press på ett försvar. Och det är gärna lite rörigt och lösa puckar. Och det är svårt för försvaren att orientera sig. Sakta för finländarna. Oj, oj, oj. De har svårt att hitta igenom offside. Koskiranta försökte verkligen stanna med skridskon på blålinjen. Men han var några centimeter fel. Och offside-signalen därför given. Och också avkunnat. Nej, men det är det här när man spelar så passivt som finländarna gör. Det kan vara en taktisk variant och jag har ingen emot att spela som i vissa lag. Men mot ett lag som är lite kantigt, spela på större ytor än vad de är vana vid normalt sett, nordamerikaner, då måste man jobba stenhårt och spela mer offensivt, för då får man mer fart även i defensiven och backarna får mer fart när de ska röra upp spelen. Det blir lite mer, lite högre tempo, men nu är finländarna nere i tempo som passar USA väldigt bra. Då är USA bättre i det här lilla spelet vid sargerna och se backcheckingen där, några skärva, och de leder och får de motivationen att jobba hårt. Här kan det bli något med Granlund inne. Inte de piggare i Finland idag. Konkurrensen är i och för sig inte stark. För Finland får jobba och slita för att ta sig upp. Ja. I vad man kan kalla för en nödvändig prestation för att räcka till. Ja. Juuso Hietanen in med 5 nya amerikanska spelare. Det är alldeles för löst att lägga ner den där. Det läser ju Gibson jätteenkelt och går ut och stoppar. Lägg den högre och lägg den lite hårdare om man ska spela i bortre rönder. Lite alibispel sådär. Jag gör mig av med den och ser hyggligt ut. Men det blir väldigt oekonomiskt spel. Matt Carl, bra. Kan det gå undan? John tar lagt för Thompson. Carter mer längst bort, men Thompson tar lite lång tid på sig. Och då är pucken ovanför Sarri och Glaser. Det ska bli tekning nere hos Ranta. Det är möjligt att det här unga finländska laget, och Jari Korea, en av ishockeyvärldens stora. Ja, det måste man säga om en kille som har vunnit Stanley Cup 5 gånger. Ja, det är hyggligt. Och i Edmonton Oilers var det alla gångerna där. 10 säsonger i Oilers, 5 i Kings gjorde han. Han spelar för New York Rangers, Anaheim och Columbus också. Ja, men Stanley Cup-titlarna var väl för Oilers, va? Eller var det någon mer där? Det får återkomma. Ja, Edmonton Oilers vann ju mycket. 80-talet. Under att Curry var där.
spelade med Gretzky. Det kommer Gretzky också ihåg. Invald i Hockey Hall of Fame 2001 förresten. Jari Kurri fyllde år mot Sverige igår. Kan fira sin 53-årsdag på olika sätt. Han valde ett mindre glatt som finländare. Juha-Matti Aaltonen försöker. Och så Vänänen tar hand om. Där är ju att ge bort pucken, Ossi Vänern och Johan Matti. Det är så stillastående. Ja, det går så sakta. Och det ser nästan lite ut som att de inte nej, de är inte så intresserade, ser det ut som. Precis. Och det förvånar mig. Det är den här season som vi pratade om, att den kanske inte fanns riktigt där igår heller. Utmanar själv Göran där Smith. Och då blir det Granlund istället. Och det här är det bästa Finland har. Nu har Konkula och Granlund gått ihop. Det kanske inte är så dumt. Konkula! Mikael Granlund, Petri Kontjola och Pesonen i samma kedja vore väl något. Nu var de faktiskt placerade tillsammans. För Granlund kanske skulle kunna få fart på fabrikationen på den här killen också. Kontjola. Ja. Det är möjligt att det här unga laget gjorde av med sin energi i Helsingfors. Spel på hemmaplan, många täta matcher. Jättetuff match mot ryssarna bland annat. Att de helt enkelt går på tomgång nu och inte har den där riktiga mentala orken. Och har man inte skallen så är det svårt att få ut det i benen också eller i kroppen också. Här då, ska vi se. Stenhårt skott var det. Från Hyttenen så fyller Pihlström på där borta. Han har gjort om igen va? Och han dribblar nog hela tiden med laget. Ja, för Granlund är flyttad härifrån. Då är han nog i första, ska vi säga. Han har ju varit en av de piggaste också. Utan tvekan. Truba som har en målgivande passning idag. Nådde Moss med den där. Och Finland börjar med. Det är slutet av andra perioden det vi upplever nu. Nej, det finns inga indikationer på att Finland ska vända det här. Jag tycker det är USA som är det piggare laget och det bättre laget. Och vinner de här små duellerna över banan. Och spelar ju faktiskt ur sig ur egen zon också mot ett passivt Finland på ett sätt de inte gjorde igår. Aaltonen. Inte alls så dumt. Och Gibson får anstränga sig lite i alla fall. Och det är en fast situation med tekning ner hos Gibson mot slutminuten av den andra perioden. Den här killen har nästan lika stor räddningsprocent som Jonas Enroth. Det är faktiskt bara några tiondelar. En bit över 95%. Och det är mycket, mycket, mycket bra siffror. Alltså snillar samtidigt på Kurris statistik här. Han vann alla med Edmonton. Innan han gick till Los Angeles Kings. Savinainen först med det här för oss i Vänänen. Och den styrningen är vass. Savinainen är över på den sidan. Lite mer fart i Finland just i det här ögonblicket. Ja, Matti Aaltonen. Då kommer en 3-mot-2-situation åt andra hållet när Carter tar pucken. Men han åker väldigt mycket i sidled och väljer att inte alls gå på avslut. Nej, men det gjorde han för att få tiden att gå bara. Ja, det var ju synd när han var 3-mot-2. Ja, det var det kanske. Och ge bort pucken med 30 sekunder kvar så lyckades han inte få bort tiden heller. Det är mycket att hålla pucken en minut. Finland pressar på. Ja, det där är stiligt och elegant. Och här kommer Sami Leppistö. Mycket fint av Mikael Granlund som är i en suverän form i den här matchen. Det är han som är Finlands hopp. Han är precis överallt och tar initiativ till det mesta. Spelar med Kontjola och Pesonen som kommer in nu. Men det är avslutande sekunderna. Och det är 2-0 till USA efter två spelade bronsperioder. Fast den där finska sisun och det finska spelet som vi letade efter har kommit allt mer. Och så här nära var det att Finland gjorde mål. Extremt höga siffror. Jusako är nog ganska nöjd med hur det sett ut. Och vi vet ju också att USA har ett vasst kontringsspel. Och som sagt, det såg vi exempel på mot Ryssland som ju innehöll det historiska resultatet 8-3 för USA. Här har du back ganska stillastående. Hög avlastning. Chip ner. Och så har en annan amerikan som går där. Och forechecking även om det inte blev så intensivt. Men när Finland spelar så vinner de ju omedelbart tillbaka pucken. Ja, också. Visst. Och då får vi... Där, back. Ja, nu åker han med pucken. Alldeles kommer nog hög avlastning här. Där, ja. Så chip ner. Och så åker de och byter.
och så var 40 sekunder borta i alla fall matchen. Jag förstår inte att finländarna låter dem spela på det sättet. Det är faktiskt lite notabelt. Nu Granlund på isen igen. Först är det Korpikoski, Pilström och Granlund. Han undrar om han går dubbelt Granlund. Den tillbaka som han matchar i första perioden, nämligen Korpikoski kommer här. Han stod över ett par byten i förra perioden också förresten. Lax som är avslutet. Viktigt att Finland fortsätter vara pigga i sin åkning. Ta initiativ men inte gör så där. Det var en misslyckad lämning från Pilström till Laxo. Nämligen här kommer Thomsen. Det var en snäll match det här, Leif, har vi haft. Ja, det har en faktiskt... En utvisning har vi haft. Ja, det har varit mycket blekare än vad jag trodde. Jag trodde det skulle bli en kamp. Två fysiska lag som smackar på i närkamperna. Statsny och hans mannar har varit överlägsna är kanske för starkt ord, men dominerat matchen ganska klart. Köra med tuggtobak eller något, för det var väldigt varmt förresten. Ja, de har ju tandskydd inne och det håller de ju på att bolla med fram och tillbaka. Så det är svårt med tuggtobak. Ja, man vet aldrig. Det finns mycket konstiga grejer. Svara vill göra det här enkelt. Oj! Ja, den kom in i zon i alla fall. Ossi Vänänen. Stapleton utan framgång. Truba slarvar. Och kolla på Gibson, han tappar den där. Eller om han valde att göra sådär förhållande. Han spelar ut en flit på tennis. Han spelar ut den på det sättet. Och så är det Koskiranta som har fått någonting i ansiktet. En klubba att döma publikens reaktioner i alla fall. Men domarna har händerna nere. Nu var det en situation som innehöll Niklas Hagman, men han får spela vidare han också. Oshie Timothy Jr. efter pappa som han berättade för Marika i intervjun i paus. Oshie, nummer 74. Kokonen lyckades med den där passningen. Hagman en bra manöver, Gibson är säker den här gången. Tänk att han fångar den i plocken, la ner den och skickar ut den. Ja. Men bra vet du, det påminner lite om lacrosse sånt där när man har ett redskap också och slår med. Där, han lägger ut den där. Men... Ja. Varför ska jag? För att undvika att få spelet nere. Eller tappar han den? Ja, stund samma. Nu, nej, där har han den. Nej, han tappar den. Ja, så men vänta ska du se. Vänta ska du se. Ja, jag sitter kvar här, Leif. Säg till när du kommer ut fram till slutsats. Den jäkla pucken ramlar ju inte ner. Man fick inte se det. Nåja, det var i alla fall skickligt av Gibson. Ja. Det där vi landar det hela. Nu får checka de lite mer finländarna. Ja, det behöver de göra. Pesonen vinner pucken. Savinainen och Kontjola. Nej, då får inte Granen vara här. Smäller på lite också Savinainen i den närkampen. Stasny. En fin vändning. Misslyckat däremot i nästa läge. Så är det Craig Smith som försöker stressa finländska uppspelet. Hietanen för Leppistö. Här kommer Granlund. Efterlägset piggast åkning i det finska laget. En aning överarbetat den gången dock. Att tre perioder mot Sverige och två nu mot USA. Det är fem raka mållösa finska perioder. Frågan om det kommer en sjätte. Korpikoski. Han gör det där ofta, Lauri Korpikoski. Kommer in och så möter han första gubbe och skjuter och via honom till. Och så far han över Sarudas. Ja. Det är, han ser inte så många lagkompisar till Granlund och övriga. Nej, ofta när man kommer in så där i ganska hög fart så försöker man ju skjuta mellan skridskor och vid klubba för att målvakten inte ska se pucken, tappa fokus på pucken. Men å andra sidan som försvarare så försöker man sticka fram klubban så det blir en liten touch och att det blir en puck som sticker över sargen eller upp i plexiglaset då. Som händer. Då och då. Kommer Salminen. Lite bättre fart på finländarna än tycker jag. En klar känsla att det är på det sättet. Men vad annat att be om? Jag menar, två perioder borta, 0-2 i matchen och det är ju slut sista efter det här. Period, ja, visst, det är ju bara sommarledigheten runt hörnet som väntar. Jag vet inte om Jukka Jallen har varit rädd för att finländarna inte skulle orka spela aggressivt i tre perioder och därför valde en mer defensiv taktik. Samtidigt, USA spelade ju kvällsmatchen igår. Ja. Finlands match var ju slut
tre timmar tidigare och mer än det. Helt rätt. Ilari Melar. Han skjuter utan riktning ibland. I alla fall har han svårt att träffa mål. Finns back nummer 21. Tror bara en målgivande passning idag. Det är munskyddet, ja. Eller tandskyddet ska vi väl ta. Ja, tandskydd är det ju. Hatta har kommit in i laget idag. Den förändringen gjorde finländarna att de tog bort Marko Anttila, den stora Anttila. Här är kontring, men det är med två stycken jagande finländare. Men Moss gör det där rätt bra. Då är Ranta väl med för första ingripandet från hans sida i den här tredje perioden. Första formation i USA. Lasse Kokkonen. Hattaja har levererat. Craig Butler vänder. Jonta har med sig Carter på kasse. Där i han, ja. Bra defensivjobb av Hetanen som var där och störde precis det som behövdes i det läget för att Carter inte skulle kunna få dit klubban. Bra igen av Juso Hetanen. Tonkula tog inte emot bättre. Den gången, hur går det nästa gång? Ja, då åker han offside. Mm. Och Savinainen sköt samtidigt som signalen kom. Och den där gamla grejen om att om någon skjuter på målvakten i det läget då, så då ska vederbörande få reda på det. Det var domarna väldigt uppmärksamma på, för de blåste och kom farande tre stycken där, för att Savinainen hann ju inte avbryta skottrörelsen. Gibson har haft en ganska trevlig tredje perioden då. Han har inte fått så många tuffa situationer att hantera. Nej. Jonta såg länge att han kommer tappa den där mot Leffistö som var bättre placerad i situationen. Får vi i alla fall ett kampmoment. Och nu det var det vi ville ha i den här tredje perioden. Hetanen petar loss den där framgångsrikt. Här kommer Pesson. Nej. Han verkar inte på humör. Nej, inte alls. Han tog en riktig siljansväng efter det att han hade förlorat pucken. Brydde sig inte om att vända tillbaka och backchecka alls, utan gjorde det väldigt bekvämt för sig. Det var en riktig runda där. Siljansväng? Ja, det är ju en sån där stor. Vi kör på Siljanet i Dalarna. Det finns ju gott om ytor i Siljan. Sveriges femte största sjö. Och är det fel så kommer jag få höra det på Twitter. Jag rättar inte i alla fall. Nej. Han ser lite ansträngd ut, Jukka Jalonen. Han kanske inte fick riktigt ut det budskapet han ville till sitt lag inför den tredje perioden. Nej, och det här är ju hans sista match också i landslaget. Så han sant, slutar så sant. Ju nu. Han ersätts av Erka Westerlund som har varit förbundskapten tidigare. Nej, jag är jättebesviken på finländarna. Jag tycker de skulle borde kunna prestera mycket mer än vad de har gjort. Så symptomatiskt just när du sa det, så var Pilström fick ju med sig pucken i första läge och sen tappade han balansen och bäret. Ja. Mentula gör ett starkt arbete. Vanligtvis väl underrättad källa låter det säga att Twitterkontot redan smält till på Leifs sida där när det gällde Siljans storlek. Här kommer Finland för att reducera. De närmar sig, men USA leder. Detta är den tredje perioden i Globen i bronsmatchen i VM 13 mellan USA och Finland, som har ett tvåmålsunderläge att hämta i fatt. Hur har det sett ut i tredje? Lite piggare anfallsspel tycker jag från i alla fall huvuddelen av de finska forwards. Däremot inte Pesonen eller några andra, men lite bättre. Alton är med det där avslutet för en retur för Salmin att hålla kvar. Galchenyuk, jag vet inte. Ja, den dök ner hos honom själv faktiskt i slutet den där pucken. Då kör vi på det då. Då gör han så där, vilket var ganska bra. Och så kommer Tijiashi fram och försöker peta in den sista biten mot Ranta. Och lite markerande mellan ett par spelare, men det var inte mycket. Nej, det var verkligen inte mycket. Nej, det är temperamentslöst, tycker jag, den där sista. Men Leif, bronsmatcher är ju rent generellt nu, säger jag, så
så är bronsmatcher ett möte som inte alltid lockar fram kraften hos spelarna. För det är ändå en match man får förlorare. Ja, det är sant. Men jag tycker ändå att det har blivit bättre de senare åren. Jag säger inte att, emot, men det är fortfarande en match mellan två förlorare. Ja, ja, det säger inte jag heller emot. Men det brukar ändå vara bättre än vad det var tidigare. Om vi går tillbaka 20-30 år i historien. Men det här är alldeles för avslaget. Jag känner det. Jag trodde det skulle vara mycket mer fysik och mycket mer känslor i matchen. USA vill ha en utvisning med sig och det är en och annan blick som riktades mot Winnerborg. Det var en fasthållningssituation där bakom kassen, men det blev ingen utvisning med USA den gången. Därför spelar vi vidare 5-5 i den fasta situationen. Det här är ju sett med amerikanska ögon ett ganska intressant spelmoment, nämligen att USA lägger ner puck i offensiv zon. USA får fasta situationer med pekningarna ner i den finska zonen när USA leder med 2-0. Ja. Det här går är ju jättebra med Sackos ögon. Ja, visst. Och inte blir sämre när Thompson tar ut pucken också. Nej, de vinner de där duellerna vid sargerna. De är ju duktiga där. Alltså, jättevana vid de här sargspelet eftersom de har mindre rink och pucken då. Det finner sig oftare vid sargerna än här. Logiskt. Petri Kontula. En passning för Savinainen. Jag tror inte att det var ett skott. För var det det så ska vi prata med Savinainen vid något tillfälle. Om kvalitet i skott. Och tryck i dem. Kontula, det gör han ganska bra. Laxo. Oj, vad hårt han sköt. Och den sargreturen hamnar i den här amerikanska kontringen. För Craig Smith först och främst. Åker med pucken till Stastny nästan. Så låter han då Moss ta över. Men Smith är bra. Och här kommer Mikael Granlund. Och han är på spelhumör. Det signalerar han tydligt. Och den där pucken är kvar i zon för oss i Vänern. Och då kommer målet. Mycket fint spelat Granlund till Vänern. Och hans listighet leder fram till Lauri Korpikoski styrning för 1-2. Och matchen öppnar sig helt plötsligt när Korpikoski gör sitt andra i VM. Ja, det är logiskt att det är Granlund som ligger bakom det här farten. Det var nästan offside där. Det var, måste ha varit millimeter. Väldigt lite här, med den här, här pucken. Där. Ja, den tillhör ju zonen så länge inte hela pucken är över mållinjen. Så, eller blålinjen. Ja. Det är lite cirkusnummer och så spel i djupled upp. Och då blir det lite fel i markeringarna. De tappar... Tappar en spelare där helt enkelt, målgöraren. Korpikoski. Som gör sitt andra mål i VM, alltså gjorde mot Österrike i gruppspelet. Det blir assistpoäng till Mikael Granlund och till oss i Vänernen. Och då är Finland det laget som har fått lite extra tryck, brukar det ju vara i samband med ett mål. Och det är spännande att se vad som händer. Samma kedja får fortsatt förtroende av Jalonen. Kommer lite atmosfär i anläggningen också. Nej, han ställer nog själv, tappar skär. Nu går det lite mer... Det är en cross-checking-situation. Känslor och... Ja, definitivt. Men domarna låter spelet gå. Och det blir också lite mer fysiskt spel då. Ja, Korpikoski möter finske... möter... Justin Falk. Som sen har en ny liten duell med Korpikoski. När de båda gick mot avbytarbåset. Det är fler sådana dueller nu. Just runt Korpikoski hände rätt mycket. Thompson var där och hade synpunkter. Men nu hittar han ut i bås i alla fall, den finske spelaren med målskyttet. Ja, domarna gjorde ju ingenting där. De undrar väl också vad det var som var på väg att hända. Vad händer nu? Jo, Finland kommer och jagar utjämning. Erik Johnson. Mindre än halva den tredje perioden kvar. Leppistö har serverat Juha-Matti Altonen för detta friläge. Gibson har det, men vad är det med turen? Oj, vilken chans. Han missar avslutningsskottet helt enkelt. Han som brukar vara så bergsäker i de där lägena. Bra djupledspassning till spelare i fart. Sen missar han där.
vet inte vad man ska lyfta upp den i klubbans, på klubbans sida. Det är riktigt mesigt avslut. Och efteråt, Gibson tappar ju pucken här. Han har inte riktigt koll på den, så den var i spel en stund. Mm. När domarens signal sen kom så blev det ju lite krakel, lite knuffar. Men det här är de reglerna de har, att går du in som tredje gubbe åker du direkt ut. Det finns ingen förhandlingsmån på det. Det gör att då hålls klubbarna och armarna nere. Mm. Och det blir inte så stökigt efter signal. Vunnen tekning är en bra idé från Kontula. Avslut Pesonen. Sverige mot Schweiz, den tionde VM-finalen i historien för Sverige, den andra för Schweiz. Sverige har tidigare 8 VM-guld, Schweiz har aldrig vunnit. Om 2 timmar och 42 minuter startar 77:e avgörandet för utdelning av guldmedaljer i världsmästerskapet. Man har just avslutat den sista middagen nu, får man säga det. Det låter det ödesmättat. Det tycker jag lät väldigt, spontant väldigt ödesmättat. Sista middagen inför matchen. De äter säkert en rejäl måltid nu, ungefär 2,5-3 timmar före match. Ja, det låter gott. Matt Thompson. Jonta. Men Savinainen står upp mycket bra i den situationen. Kontula är på blå, så att det är ingen offside. Och då kommer ett vasst avslut. Och så är Gibson tätt på returen. När Joso Hietanen följde med upp. Skickligt av Kontula att hålla sig på blå linjen. För han var inne i zon först men lyckades kasta tillbaka. Benet har beröring med blå linjen, vilket han måste ha med skridskon. Mm. För att inte vara offside i den situationen. Lauri Korpikos. Det är Granlund som sätter upp för den där passningen till oss i Vänernen. Det blir ju en sån där djupledspassning från Granlund upp till blå linjen. Amerikanska försvaret ramlar ner. Och då tappar man markering då när spelet går i djupled. Vunnen puck. För Hyttenen. Hagman är framför kassen. Det hattar jag också. Där är han nu. Det är styrningen som kommer där och Gibson är tät den här gången också. Men det finska trycket ökar. Det är gott om tid kvar. Ilari Melart såg ut som han åkte baklänges till han stötte ihop med sargen och höll på att tappa balansen. Det blev överraskande att isytan tog slut. Finns tryck inne i Globen i Stockholm när Finland jagar utjämning för att leva i bronsmatchen 2013. Kontula får kvar den där pucken tillsammans med Korpikoski. Nu har de satt ihop Kontula, Korpikoski och dessutom Granlund. Hietanen kvar för Granlund. Där är Petri Kontula och så var det Granlund. Korpikoski tar sig skickligt förbi uppbackande amerikansk spelare som täcker. Bra gjort i försvarsarbetet. Med mycket mer målmedvetna i sitt spel Finland nu i den tredje perioden vad fallet har varit tidigare i matchen. Granlund, han kommer kunna gå in och göra någonting själv utav det där, ska ni se. Titta bara! Ja, det är mål igen. Titta bara på Mikael Granlund som på egen hand i princip serverar tvåmålsskytten Lauri Korpikoski. Och Finland är i fatt USA i en bronsmatch som helt plötsligt har öppnat sig till att bli riktigt underhållande. Mikael Granlunds individuella initiativ med det självförtroendet han har i den här matchen så är det han som lyfter Finland. Och jag tror att han la pucken till Korpikoski framför kassen. Ja, just det här att ta pucken in mot mål här. Snabb avdribbling en mot den. Trycker in pucken. Ja, han gör det själv. Eller är det Korpikoski? Jag tycker han går stolt in där. Ja, att det är hur Korpikoski reagerar i alla fall reagerar, så, ja. Så tar han på sig målet. Ja, det är Korpikoski. Han tappar pucken Granlund lite. Han passar en backhand. En kille i sånt självförtroende gör en passning i det. Ja. Nej, men det är ju jättebra sekvens. Och Granlund, som du säger, och Korpikoski är ju de två som leder det finska laget nu till en eventuell bronsmedalj eller för goda möjligheter till. Så är det definitivt. Gibson får rädda av Finland. Aj. Oj, det där skottet går rakt i ansiktet på en amerikansk täckande Eric Johnson som ser ut att ha klarat sig väl. Det är lika i matchen. Vad har hänt in i Globen? Jo, Finland har i den tredje perioden
Gjort 13-4 i skott och var väsentligt mycket viktigare är gjort 2 mål och utjämnat matchen till 2 lika. Mikael Granlund ligger bakom båda. Passningspoäng till Ossi Vänänen som sköt för styrning. Mål Lauri Korpikoski och alldeles nyss Granlund själv fram till Korpikoski just som gjorde sitt andra mål. Och Granlund har därmed 2 målgivande passningar. Finland spelar med helt annan fart nu såklart. Antti Pihlström. Jag ska komma tillbaka till en passning sen förresten. Det gör jag nu. Det är nämligen så att Granlund fick pucken före 2-2-målet av Petri Kontiola. Och det betyder att Kontiola får en passningspoäng. Och därmed har han satt rekord i finsk landslagshistoria av att vara den mest producerande spelaren i ett världsmästerskap någonsin. Kontiola är etta på den listan nu, hockey-VM 13. Sakko Koivu är tvåa, hockey-VM 99. Ja, det är ingen dålig spelare han petar bort där. Kontiola kommer nämligen upp på 8 plus 8 och 16 poäng och är ensam ledning i poängligan. Stastny är tvåa i den statistiken med sina 15 poäng. Det där med mål och ishockey, eller mål och lagidrotter egentligen, men när 0-2 och det himla stelt och så kommer ingen offside. USA får spela vidare. Ja, det kändes tydligt så, men de slår ut med armarna. Petri håller kvar. Men tänk vad ett enda litet mål gör med kraften i ett lag. Nej, men alltså, han matchar ju Granlund och kompani mycket hårdare. Och då blev det ju okej för dem, så att säga. Vi spelar på det sättet som de vill spela. Och då rev de med sig resten av laget och spelade mer offensivt. Och jag tycker att det är så de skulle ha spelat hela matchen. Jag tror de hade orkat det också. Han var blek igår, Johan Matti. Och har ett tillägg idag också. Men tidigare i turneringen har han betytt en avgörande skillnad. Med 4 matchavgörande mål. Men det känns ju så självklart att låta en sån kille som Granlund spela vidare. Ja, absolut. Och det är jättebra av Jukka Jalonen att spela honom. Ja, han orkar hur mycket som helst nu. USA, som är rejält frånåkt i den här tredje perioden, ska försöka komma tillbaka. Och Jonta kan ordna det. Femte skottet på mål blev det i alla fall. Och då är det 13-5 i den statistiken. Med det avslutet från Steven Jonta från New Jersey Devils. Nu är 3 mål i den här turneringen, så han har den kapaciteten också. Oj, linjemannen i vägen. Oj, jösses gud. Han kastas in där och slog klubborna runt med skridskorna på linjemannen, så kunde det gjort ont det där. Han så stod han i vägen också. Det är det här som gör att ishockey är ett spel som är så lätt att tycka så väldigt mycket om. När matcher som är tråkiga, trista och stängda helt plötsligt lever upp till det vi får nu. Nämligen ett totalt ovisst avgörande i VM-bronsmatchen sen Finland kommer tillbaka. Och USA nu har chansen med sin första lina. Moss var det som låg på. Höll på att bli en 3-1-situation för Finland. Men Folk och Clark redde ut situationen. Förlåt, Carl. Pihlström med det skottet. Gibson håller. Det viktiga momentet, tekning i egen zon. Plus till USA. Ja, Thompson är först på den där, det var ganska bra gjort. Christo. Savinainen med pucken. Kommer Christo försöka nå den där, hetanen. Otillräcklig den gången, lite för sen in i närkanten nämligen. Petri Kontiola. Kanske pingar han till nu när han har fått ta det där rekordet. Efter att ha åkt och väntat så länge. Och framförallt att göra mål igen för Finland i slutspelet. De har ju sedan de kom till Stockholm och semifinalen mot Sverige inte gjort mål för den här i tredje perioden. 5 mållösa perioder föregick Korpikoskis mål. Hysteri. Säkert Ranta, fri sikt och han nyper den från Smith. Ja, målvakterna kommer ju i centrum på ett annat sätt nu. Där har man inte råd att göra några misstag.
Det är bra. Går ner det finländska försvaret och så skott på mål och kommer in lite sent där om amerikanska forward. Hyttinen får inte vara kvar som tekare. Pesonen tar över. Stastny vinner. Kristallklart. Butler. Första formation i USA. Det betyder alltid att motståndarna får ligga på lite extra och vara lite mer vaksamma. Stastny. Paul Stastny. David Moss. Och han trär in den där. Det är skickligt gjort nära målet. Finländerna måste vara så pass nära att det ökar risken för att dra på sig en utvisning med de fasthållningar eller hakningssituationer som kan uppstå. Oj, vilken offside. Men det blir ju finsk puckinnehav och då kan de strunta i att blåsa. Där var det många finländare inne för ett ögonblick. Ja, nu är det få. Ja, nu blev den femte också. Det var inte vem som helst. Det är tvåmålsskytten Korpikoski som kommer in nämligen. Han får pucken. Nej, det får han inte. Det kan bara vara en spelare som gör det där och går in framför kassen, Mika Granlund nämligen. Och utmanar nära Gibson. Se vad de får problem när de blir påcheckade direkt. Passning på skridskon, tappar pucken. De här finländska spelarna driver upp farten. Här kommer Jonta med fart av Thompson med, så det är Thompson som får det där läget. Ranta gör en avgörande räddning i det ögonblicket i den tredje perioden efter att inte haft så mycket att göra på Thompsons friläge. Där är Korpikoski. Lauri Korpikoski som gjort båda målen. I tredje perioden. Ja, bra backchecking. Av Johan Matti Aaltonen. Koskiranta släpper på Aaltonen och det är Koskiranta som får chansen och den returen är här hos Vänänen. Savinainen. Det är på gränsen. Johan Matti Aaltonen får ingen utvisning med sig. Över isen går pucken för en icing. Jag tror om vi får se den där situationen igen att Aaltonen håller i klubban, amerikanska klubban också samtidigt som han faller. Vi tittar på Thompsons läge först. Ja. Inte så stilren räddning men han håller ihop mellan benen i alla fall. Ranta. Jukka Jalonen. Den internationella produktionen lite försiktigare med att visa situationer som kan vara värda att diskutera. Gå mot de avslutande två minuterna utav matchen. Janne Pestonen gör sitt främsta i matchen tror jag. Det var den där räden. Pilström skjuter på lagkamrater. Hyttinen försöker vinna närkampen där bakom också. Stastny lägger fram för Craig Smith. Här kommer Moss. Han är ensam mot två, men det kommer lagkamrater. Han har Stastny med sig, han har Smith med sig och där är framförallt finns försvar. Det blev farligt för ett ögonblick. Två finländare kolliderade på offensiv blå linje. Craig Smith. Ja, det är Granlund som går in och vinner den också. Ja, jättebra gjort. Hakar upp klubban och återtar pucken. Finländarna får den. Korpikoski för Mikael Granlund. Det här är Finlands chans att avgöra matchen. För Granlund är i sån form just nu. Ja, det var en felpassning som heter Dug också. Nåja. Ta tillbaka initiativet. Granlund är med framför buren och Korpikoski ser det. Och där är pucken också. Väldigt nära att gå in. Nästa chans. Gibson har ingen klubba. Det blir rörigt. Här är Finlands stora möjlighet. Gibson kastar sig efter klubban. Han lyckas inte plocka. Han ligger och simmar efter den. Och pucken är då här. Och det betyder att Carter går för ett amerikanskt avgörande i slutminuten. Jonta finns med där bakom också. Steven Jonta. Och Carter. Och så kolliderar han med Thompson. De gav varandra en bröstvärmare faktiskt. Och Savinainen vinner pucken. ...17-8. Finland i skott i den tredje perioden är förklaringen. Bakom 2-0 Finland här och 2-2 totalt. Bronsmatchen är helt öppen förstås och kanske måste avgöras i förlängning. Det beskedet kommer inom de kommande 30 sekunder. Då
skrämpa. De är långt i den här situationen och gör det ganska bra. Har USA kraft kvar för en kontring? I sånt fall kommer den här och då blåser de för spel med hög klubba. Och tekning ner i Amerika. Ja, det kan det blir det, ja. Eftersom det var en hög klubba flyttas den ner i ytterzonerna. Här är nära, man lägger med parallell mållinje. Vi ja, ser tar ju på skridskorna på Granlund där. Och så ja, studsar den djupt sedan buren. Jättenära. Och det där hade nog godkänts, för det är ingen sparkrörelse heller. Minns Jämtins mål mot Norge. Ja, men Kontiola är på toucharen också på vägen där han stod på bortre stolpen med fin högerfattning. Titta här. Den här fasta situationen är nämligen mycket avgörande. Mm. Men Finland kan inte hålla pucken i offensiv zon och då är den finska vinstchansen borta. Och så blir det tekning där nere istället bara för att den finländare dröjde sig kvar. Ja, de blå, i och med att finländarna gick på den amerikanske spelaren när han skulle spela ut pucken så anses det som att de är aktiva under en avvaktande offside. Och det får man inte vara. Och därför blåser domarna av och flyttar ner tekningen i den finska zonen. Så en avsiktlig offside mot Finland i det ögonblicket alltså. Innebär att det blir ett helt avgörande moment i den finska försvarszonen. Dramatiskt. Kolla på den teckningsstatistiken, den är ju avgörande i afton. Han, inte så märkvärdig faktiskt. Nej, gjorde de medvetet finländarna för att byta tekare. De vet att här kommer det sista som kan göras, det är Craig Smith. Och den in framför kassen kommer Stastny att skjuta på. Och då är ju matchen slut. Vi har 3 minuters vila innan det är dags att starta förlängningen. Det blev 2-2 i ordinarie tid. Ja, det blev det. Och det var ju Mikael Granlund förtjänst som rev upp tempo tillsammans med den här killen då, Korpikoski, som står antecknad för 2 mål. Men jag tyckte faktiskt att Granlund var på den andra målet också, så att det kanske skulle krediteras det. Men hur som helst, så när Finland drev upp tempot, ja, då kom målen. Och Amerika, eller USA, har ju varit bättre laget i 2 perioder. Men Finlands tempoökning i sista gav 2-2. 17-8 skott i den sista för Finland. Det är oavgjort i matchen. Vi sitter i studion och väntar på VM-finalen. 2 timmar, 24 minuter och 25 sekunder kvar till Sverige mot Schweiz. Men Kai Konnas från Yle och Niklas Wikegård från TV4. Vad säger ni om matchen om tredje pris, Kai? Nå, när vi nu ser på Korpikoski och Granlund, det är våra 2 NHL-killar här. Ni har era sedinare, så att nu tycks det finnas en kvalitetsskillnad. Men jag snackade ju igår om det här att Finland har lärt sig att vinna hockeymatcher. Och kanske vi har en sån vändning på gång här, för att när det var 10 minuter kvar så tänkte jag faktiskt ringa upp konsumentombudsmannen och lämna in ett officiellt klagomål. Och jag skulle tänka köra där att Finland fortfarande lärt sig hur man förlorar hockeymatcher. Vi kan inte köra det. Det ser ut som en pralin här nu. Det är snygg nu, Kaj. Nej, men hörru, vi kan ju förlora den här ännu, så att den är ju vunnen. Men vad var det som hände då? Från 0-2 till 2-2? No, alltså Finland pressar ju på egentligen från början av den andra. Hade svårt att göra mål. Sen när rätt kommer, sen vet ni, man växer. Och som vi har pratat med Niklas här, att när man är lite sämre och lite svagare och har motvind, så då åker man liksom 2 extra våningar ner i källaren. Och så när man får lite medvind så åker man då 2 våningar upp istället. Och det var lite det som hände Finland här. Coach gick in och tog aktiv kommand, tycker jag. Han visade att några spelare skulle få spela lite mer. Jag tycker att Altonen får spela lite för mycket. Micke Granlund kommer igång. Det är lite grann tagit lite tid för han. Korpikoski och han spelar väldigt bra tillsammans. Så att det blir väl liksom en liten kemi att nu kör vi på något vis. Och det kan hända i en match här på något sätt. En match om tredje pris där man liksom på något vis, ja, såsar av sen här semifinalförlusten. Så att de sista 30 minuterna har Finland klart bättre, tycker jag. Titta på målen innan vi väntar på matchens nästa mål. För det ska ju bli ett sånt, antingen i förläggningen eller på straffar. Ja, här får en riktigt bra start av USA. Det är i stort sett första bytet som är med mål. Och sen har man då i slutet på perioden ett riktigt snyggt 5-4 mål där från Stastny. Och där var finnarna inte alls med. Kai, vad händer här då? Ja, jag tittar där på mållinjen. Det var inte många centimeter som Värnanen höll pucken där. Men det är nog Korpikoski som slår in den här, ja, om ni tittar noggrant. Och där är det nära. Ja. Där är det, trodde jag det var mål, att det var 3-2. Det var 3 raka mål för Finland. Så Korpikoski var det bra. Kontiola på slutet, ja. Absolut. Mm. Ja, vad känner du nu då, Kai? Nu jag känner förstås, eftersom jag redan igår sa att vi vänder svåra underlägen nu för tiden i hockey. Fan, det börjar bli kaxig nu, Kai. Toppkan är bara resa på sig. Ja, 4-4. Signalen går. Dags att avgöra vem som blir bronsmedaljör i hockey-VM 2013. Två
2-2 mellan Finland och USA. Och vi ska nu under förlängningsspelet som är maximerat till 10 minuter där första målet avgör spela 4 mot 4. Görs inget mål inom ramen för övertiden på 10 minuter så kommer vi att ha strafftävling. Och det här klassiken med fem straffar är ju borta. Det är bästa tre som gäller i alla strafftävlingar internationellt. Vem är vinnaren? Var finns matchhjälten? Kan det vara Mikael Granlund för Finland? Eller möjligen Craig Smith för USA? Här är Korpikoski med två mål hittills. Han går på allt. Det blir ju ett helt annat spel med 4 mot 4 ska vi vara medvetna om också. Viktigt att vara rädd om pucken då. Det är jobbigare att återta den. Fokamentylle. Här är Granlund. Vad kommer han att titta på nu? Mentylle. Ja, Gibson hade inte 100 koll direkt, men är ju säker ändå. Mm, touchade på en klubba där lite grann och ändrade riktning. Det är mycket såna här små toucher och riktningsförändringar på pucken som kan ställa till det för målvakten som inte man ser i förstone. Granlund tekar Finland, Thompson USA. Försökte han sig på en fräckis, Granlund. Här är Thompson. Galchenyuk. Ja, det där får han med sig, den är offside. Och han fortsätter ha det tungt i de här större och mer avgörande matcherna, Alex Galchenyuk. Sista matchen med gänget blev lite längre än man hade tänkt sig kanske, Jaronen. Även om han måste vara rätt nöjd med finska lagets upphämtning i tredje perioden, för den var bra. Ja, det är klart han är det. Och han matchar ju också sina bästa spelare som Granlund och Korpikoski hårdare här, och det gjorde han ju helt rätt i. Craig Butler. Det borde vara att Granlund gillar att spela 4 mot 4 också, med lite mer isyta ytterligare. Altonen på jakt efter Craig Butler. Eller åtminstone pucken. Moss. Det fortsätter vända en del. Trouba. Jacob Trouba heter den här killen. Har slag över klubba, men han är stark och håller pucken bra och försöker på det där viset lura finska försvaret. Han blev av med puck och balans. Och nu är det Finlands tur. Savinainen är med på en eventuell retur. Men Koski Rantas avslut hamnar här. Bra defensivarbete Savinainen. Innan Jonta vinner loss. Då är Leppistö först. Nej. Butler går in och vinner vid Sverige. Koski Ranta. Och Leppistö. Med lite fart. När Lauri Korpikoski kommer på det här viset. Det är en 3-mot-2 situation det här, och det är Folkbacken som kommer med avslutet. Det är högt på Ranta. Men han är säker. Och det behövdes. Korpikoski upphunden av backen Justin Falk som hade avslutet. Bra gjort av Ranta. Han hade överkroppen högt där och läste spelet bra. Att amerikanen skulle skjuta och inte spela pucken. Så han blev kvar vid stolpen. Har vi grabben inne. Just det. Första amerikanen är passerad av Mikael Granlund. Också den andra. Här kommer Lack som är avslutet. I utsidan buren var det pucken. Christo får vända med Pesonen i ryggen. Upp Pesonen. Christo igen. Lack är först. Jallasvara hjälper honom. Christo in i Sarri med sån fart att han studsar ner i isen efteråt. Pilström har väldigt fart i mitten, men pucken är här hos backen Jallasvara. Han har inte särskilt hög fart. Men sköt ganska smart. Så det är en halvfarlig retur. Lång pucktransport från TJ Yoshi. Galchenyuk skickade in pucken bara på chans. Den kan ju studsa på någon och in. Var väl tanken. Lång sekvens utan avblåsningar också. Det är jobbigt för spelarna som är ute om de inte kommer att byta.
Pihlström mot Johan Matti Altonen. Pihlström igen. Hietanen väntar på blå. Där är han. Craig Butler jagar Johan Matti Altonen i detta ögonblicket. Fors i den här kampen med Lepistö. Kastar sig uppoffrande TJ Oshie och det innebär att USA behåller puckkontrollen. De börjar om från början där så de kommer samlat. De börjar om på nytt. Oj, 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 vilken passning. Det sa du inte med någon större glädje. Nej, helt fritt läge och spelar den på blad. Salinainen med backen Laxo som hamnar där. Halva den förlängningstiden som gäller är passerad. Nu har spelarna knappt 5 minuter på sig att avgöra. Det är Finland som skapar den här möjligheten. Buren är flyttad och spelet är därför förstås avblåst. Ja, men det är bra att finländarna försöker att bryta in på mål och sätta press på mål. Det gäller att jobba på de lösa puckarna då så det inte blir kontring. Ser amerikaner på pucken där så kommer inte buren ur läge så är det en kontringssituation. Måste in och skruva, och, eller åtminstone borra och hjälpa målburen på plats. Och den hjälpen ska komma från andra sidan av arenan och det tar en stund för dem att öppna båsdörrarna. Savinainen i bild. Och verkmästaren är i rörelse. Aha. Han vänder om där ute till höger och försvinner igen. För buren sitter ändå tydligen. Jaha. Spel igen. Linjemannen i vägen igen. I alla svar av Craig Smith hamnade i lite buffande. Och se vännen den här. Aj. Jalla svarar utan kontroll på vad han gjorde. Åtminstone inte med någon adress för passningen. Chansspel från USAs sida. Jeff Petrie. Det är dåligt passningsspel bitvis, men nu är det helt plötsligt bra. Backen Lepistö serverar. Det är Korpikoski som går för ett avgörande. Samtidigt som en amerikansk spelare blev av med klubban. Smith. Här är Pesona. Granlund är på isen, men pucken är ju här. Butler petar loss den för Jonta. Lepistö bakom Jonta. Ja, den där avslagna klubb. Delen irriterar möjligen en aning. Granlund. Tar han sig bort från Butler. Får hjälp med det äventyret. Här kommer Laxo. Och Tuukka Mäntylä håller kvar. Och Finland fortsätter ha initiativet i förlängningen, så känns det. Pesonen, ingen framför kassen, kommer Granlund glidande. Han är bortmarkerad, ändå kommer där passningsförsöket just på den ytan. Han skulle ha valt att lägga pucken till Laxo istället som kom in från backposition, högerbacksposition. Där är ganska fritt läge. En bra skott har han Laxo. Högertappat ut. Backen Timo Laxo, Severstall i KHL. Johan Matti Altonen. Sett Kontula på isen tror jag i det här förlängningsspelet. Ja, bra gjort av Jacob Trouba. Han har med sig pucken så där långt. Ett bra skott också. Och Ranta får anstränga sig för att hålla undan. Men var är Kontula för det? Nej, han är bänkad. Han får inte spela. Spela på de bästa spelarna. Trots att han hade en passningspoäng som du sa där så har han inte varit särskilt framträdande i matchen.
Jacob Trouba försöker igen. Det är TJ Oshie som går på det där sättet fram. Är snyggt tacklad också. Av Lepistö som serverade en och annan glosa till Oshie när han föll också. Ja, en fin höfttackling. Sällan man ser såna där, men jag tycker den här Oshie är bra. Trouba här en jättefin chans. Så bra skott, svårt skott. Jacob Trouba. Du har ju faktiskt på klubbskaftet då ut. Nu är Kontula på isen. Kanske har vilat sig i form då, för det är ju snart slut på förlängningsspelet. Mindre än 2 minuter kvar. TJ Oshie svarar då för den här individuella prestationen. Kukamäntuli mot honom. Och när de två ligger och lirar så händer det här. Galchenyuk. Alex. För Petri. Det var nästan lika den där situationen med Mäntuli. Men Petri var längre. Anledningen att Kontiola var inne var att det var tekning i höger egen zon. Och han är högerfattad och bra tekare. Och nu kommer han farande på mål. Nu är han där i hörnet. Korpikoski är också 28 som kommer in och hjälper till där nere i hörnet. Tvåmålsskytten för Finland i den här matchen. 1 minut kvar utav förlängningsspelet stift. Är det inget avgörande som faller så ska strafftävling vidtaga för att dela ut bronsmedaljerna i 2013 års världsmästerskap. Finns publikstöd i alla fall. Här kommer Mikael Granlund och det innebär ju alltid att det är farligt. Och den passningen är mycket fint! Det var nära. Mikael Granlund med en suverän passning på Janne Pesonen som har haft en tung eftermiddag. Granlund ligger bakom allt bra som Finland gör i den här vändningen som det höll på att bli för Finland. Nu är ju rubriken att han ligger bakom upphämtningen. Vännen gör det där bra. Här är Mikael Granlund igen. Ni ser själva, det är inte många sekunder kvar. Granlund gör det på det här sättet. Mikael Granlund. Jätteroligt att se en spelare med den kvaliteten som han har vara så pigg i det här ögonblicket av matchen. Ja, riktigt bra. Det här är ju utmanaren. Han går rakt mitt emellan tre amerikaner. Får ner dem och sen kommer Pesonen där. Går mot mål. Riktigt bra sak. Ja, det är matchens lirare det här. Nu tar Finland timeout i slutet på förlängningsspelet. Det är ganska smart det, för då kan de stoppa in Granen igen. Det är smart. Och det är teckning i finländsk anfallszon också, ja, eller hur? Och då vill han kanske ha till några bra tekare där och någon variant kan man tänka. Ranta klappas om av Joni Ortio. Ja, nu klara direktiv i alla fall är det ju från... Ja, det är båda coacherna som håller igång. 17,6 sekunder är det kvar. Och det betyder att klockan formellt är 19.42 då. Eller 9.42, förlåt, i förlängningsspelet. När timeouten togs. Och då är det Kontiola som tekar. Ja, det var inte mycket vi vänt med det egentligen. Nej, men amerikanerna skickar ju också in sina bästa naturligtvis. Så att... Enstaka sekunder kvar. Och den där missen kan bli ödesdiger. Finland har chansen att avgöra. Kontiola fick det. Skytteliga-ledaren den sista chansen när USA slarvade. Men Petri Kontiola är förnekad att avgöra i alla fall i det ögonblicket. Matchen landar in på 2-2 också efter förlängningen. 3-2 skott USA i förlängningen. Nu väntar straffavgörande. Ja, och det är väl ganska rättvist kanske trots allt. När Finland visade kvalitet och höjde tempot så tycker jag att de visade en nivå i matchen som amerikanerna inte har hållit. Även om Amerika hade, eller USA hade, de två första perioderna kan jag tycka. Två bra målvakter. Jämnt spel i förlängningen med kanske just lite mer spets hos Finland. Men ja, det avgörs på straffar och det är väl relativt rättvist som sagt. Och vi noterar här i studion där Niklas och jag har sällskap av vår kompis och kollega Kai Konas från Yle. Att du gör massor med anteckningar och tittar på saker, Kai. Du ska få återkomma till det alldeles strax, men jag är hemskt ledsen för här kommer en buss och den är faktiskt lite viktigare än vad straffavgörandet är. Det här är det svenska lag som möter Schweiz i VM-final. Klockan 19.30 sätter ni er i soffan och lyssnar till all information. Klockan 20.30 börjar själva matchen. VM-finalen 2013 i Globen, Sverige mot Schweiz. Vad ser du, Niklas?
Jag ser att busslast kommer lastat med VM-spelare. Inte så mycket mer faktiskt. Jag tycker att som gammal coach så övertolkar man saker och ting direkt när man kommer och ser hur det ser ut. Så det ser ut som vanligt. En del av blå skjorta, en del av vit skjorta, en del av med sig någonting eget. Och psykologen står där och high five som vanligt. Så att, ingenting tog jag. Tack för den analysen. Det var väldigt lite. Kai, vad har du sett i dina anteckningar om vi ska tillbaka till straffavgörandet som väntar här bakom oss? Jag har ju mina teorier om att ett lag slår inte ett annat lag två gånger i samma turnering. Därför vinner Sverige VM. Varför har du den analysen för? Är det något eget att hitta nej, på? Nej, det är nog kanske lite eget, men är det ändå rätt jämna lag? Så då körs det så. Därför vinner Sverige guld och Finland brons. Finland som förresten sätter in säkert som straffläggare. Granlund, Korpikoski, Kontiola. Du tror att han drar in Kontiola där? Det tror jag. Kontiola har en snygg penna. Jag är lite imponerad av USA som på något sätt använder VM-turneringarna som en språngbräda för många unga spelare. Vi ser målvakten är född 94. Fantastiskt också. Sen har vi den här Jacob Trouba, fick spela jättemycket i en back nummer 8, född 94, spelar också JVM junior även nästa säsong. Och så har vi Alex Galenchak också 94. De fick spela mycket som helst i 4 mot 4 spel, vilket gör att ja, vad ska jag säga, det blir ju USA tror på det här programmet, unga spelare, college-spelare kommer upp och fostrar dem. Jag tycker att det är lite häftigt faktiskt när antingen är det ett stall, en stallorder från förbundet att spela de unga killarna, eller så är det någonting som bara finns där att de unga killarna ska få chansen. Vi har resonerat lite kring straffskytta och lite kring USAs framtid som hockeynation. Vi släpper ordet till Lasse och Leif och behåller den lilla spänning som har skapats under den här matchens gång. Det handlar ändå om en bronsmedalj i detta världsmästerskap. Ja, det är bra. Och det ska avgöras nu. Paul Stastny lägger i alla fall en straff, det vet jag. Vi får strax besked om hur det går. Vi tackar för spekulationerna. Framförallt gillar vi analysen av bussens ankomst. Ja, den var ganska fyllig och ganska korrekt tycker jag. Ja. Svårt att avgöra någonting åt något håll. Nu ska vi avgöra straffarna här. Och det är USA som har lottats till att börja. Och det är Craig Smith som gjorde 1-0 målet i matchen som kommer att få den första straffen också. Målvakt för Finland är Ranta. Första omgången, första straffen. Det var den sämsta straff jag tror jag sett. Ja, intentionerna är rätt. Han tog full fart och sen bromsade. Ja, men vänta nu för att utreda det här lite grann. Han tog full fart och sen bromsade han in. Och då får han in målvakten väldigt långt. Och sen försökte han göra en dragning. Men han missade dragningen och då blev det ju inte så bra. Det var en intentionen fanns där. Det var en fin intention, ja. Men resultatet var uselt. Här kommer Petri Kontula för Finland. Första omgångens andra straff. Det står 0-0. Och det gör det fortfarande när andra omgången ska öppna. Vi har alltså bara 3 straffomgångar innan det är avgjort. Nu kommer en kille du gillar, nämligen TJ Oshie. Ja. Timothy Jr. Bra på klubban. Vick med bladet, fina handleder. Här kan det bli något lurigt. Långsamt. Och då är det fortfarande 0-0. Men det är fördel Finland nu att skaffa sig ledningen i matchen och därmed sätta press på USA. Janne Pesonen, som inte har varit så imponerande i den här matchen, ska slå straffen. Han har en bra turnering bakom sig i helheten, ska vi säga, Pesonen, med 8 poäng. Vad gör han nu? Andra omgången ska avslutas. Det står 0-0. Ja, elegant. Och då kan Antti Ranta bli hjälte för Finland. Igen. Eftersom han är mästar målvakt med S-et, mest värdefulla spelaren i finsk ishockey den gångna säsongen och i playoff dessutom. Räddar han den här? Eller? Om USA skulle missa den. Det är Galchenyuk, junioren, som ska slå den. Och Finland bronsmedaljörer. Men titta, vilken kassa han gör! Junioren Alex Galchenyuk som tillhör Montreal Canadiens. Han har haft det lite knepigt idag, men där gör han mål. Men Finland är fortfarande före. Därför att när den store finske målskytten i den tredje perioden med båda målen, Lauri Korpikoski, nu kommer in, så har han möjligheten att spela Finland fram till nationens fjärde uppsättning bronsmedaljer. Vi skjuter vidare.
Då var tre omgångar klara. Det står 1-1 i matchen, vilket innebär att det är omgångsvis som de nu skjuter straffar. Och då vänder det så Finland ska börja. Och nu får man plocka vilken man vill. Mm. Nu behöver man inte följa någon särskild ordning, men nu kommer Granlund. Ja, flera får sätt att spela eller skjuta straffarna i rad om det nu är exakt, någon som det är helt fritt, ja. Det är helt fritt. Mikael Granlund för Finland. Oh! Det här var ett frimärke. Frimärkstraff. Den på chansen i USA nu då. Peter Forsberg, Kenta Nilsson-nivå på den där straffan. Han kommer igen. Alex Galchenyuk. Gör han mål nu så är USA bronsmedaljörer för sjätte gången i hockeyhistorien och för första gången sedan 2004. Vad gör Ranta mot Galchenyuk? Han gör det igen! Han gör en likadan straff i princip som förra gången. Och Finland som hade läget i straffomgången och hade fördelen faller. Och USA vinner med 3-2 efter straffavgörande. Och det är ingen snack om att den stora amerikanska hjälten är juniorvärldsmästaren från 2013. Han som fick hela säsongen 11-12 spolierad med en knäskada. Nyligen 19 år födda, född 1994 alltså, Alex Galchenyuk. Som tillhör Montreal Canadiens valt trea av alla i draften 2012. Vi förstår varför nu. Titta på den amerikanska glädjen och säg grattis USA till bronset. Finland blev fyra.